cykeln vägen? Där var cykeln. Oh, vad nära. Ups. Ups. Alltså, jag tror jag har fött. Det går ju upp för det är inget bra, vet du. Som ni ser så ser man ju väldigt... eller som ni kanske ser så ser man ju väldigt mycket i det där. Ingenting nästan. Då är det bara chock där, eller är det att jag inte får upp något? Spott ju tillbaka väldigt mycket och fräs ut. Så testa att köra fram. Lyfta och köra fram. Så jag är en jättestor höjd så får vi inte upp. Ja, nej det är... Ja, jo, men vi får nog fan upp. Åh, oh, vad är det så kliar på öron. Idag är det fredag! Det som återstår efter den här dagen ska vara natten. Natten? Vem fan har klippt natten? Jag vet inte hur den där kameravinkeln är. Det ser ju inte bra ut. Så är det. Och ni ser väl bara manöverpanelen. Så att säga. Kommandcentralen. Ni kan ignorera hur penseltryck och sånt där står, för de behöver redan är lite trasiga, de här tonen. Den vänstra i alla fall, den snurrar bara runt, runt, runt. Ja, det är vem fan det är som har pajat den. Det var ju roligt. Det var lite för hårdhänt med den lilla potentiometern. Ja. Där kan man såna något annat än att det bara svart och vitt där. Får jag en valsa ut där så fort jag tar er bort lite grann, så får jag en städa här inne, tycker jag. Det här kommer, jag kommer inte komma åt det. Men jag tror han bara tagit fram det mesta. Det värsta så. Hur ser det ut nu? Så spottar han bara tillbaka och fräser. Det ligger fortfarande ganska tjockt. Man ska ta dem ut. Ja, nu ser man ingenting. Det ligger fortfarande ganska tjockt, så man får ju ta det med en liten nypa salt om man spottar tillbaka. Men... jag vet inte om det framgår i brant den där backen till höger här upp. Eller långt fram i kameran så hur brant den. Men jag fick ju ut typ en skottkärra där när jag körde den uppåt. Tiltar bara tillbaka, vi får bara tippa. Får vi växla upp några snäpp här? B. C. Där behöver inte jag växla någon människa, utan jag själv hoppa automatiskt mellan C och D-gruppen. Man kan flytta det här. Hoppar över till D-gruppen. Här kommer vi behöva växa ner till C-gruppen nu, så ser jag ut. Det ser ut med bilar här. Jag ser ingenting. Folk ska häcka liksom. Vi kastar oss ut där. Kom in. Ja. Den är rolig den där vägen. Inte tungt i alla fall, jag har inte fått med sand, det kan jag ju säga. Jag har väl en liten näve, men den måste jag ju kasta ur mig. Jag får inte upp någon mer. Det blir ju så när man kör i brant uppförsbacke, då lägger han det liksom bara... elevatorn kommer upp i behållaren. Och då kommer elevatorn, när man kör i brant upp, för då ligger ju elevatorn bara precis innanför. Och sen när det blir fullt och fram till hålet där elevatorn tittar ut i burken eller behållaren. Då är det ju fullt, då kommer det bara tillbaka. Och det finns ju tydligen ingen väg tillbaka för det. För jag har försökt det liksom, när jag har kört en uppförbacke brant och så har det blivit så där.
när man har sett det i luckan. Så försöker man ju liksom att typ bromsa i nedförsbacken så att man knixar ner det där som har byggts upp fram. Då får man ju inte ut det. Eller alltså det åker liksom inte fram typ. Tankvattnet. Ska vi flytta kameran och sätta den där kanske? Jag vet inte, ser man någonting? Ser man någonting bakåt i den där? Stänga av kraftuttaget så vi kan gasa lite. Kör ingen press. Det är bara att det är väldigt mycket sand där inne. Han som kör Pensavalsen just nu, det är han som har kört den i alla år, så han som jag har kört. Ska vi backa ner den lilla hålet här igen. Det är branta backar här inne alltså. Det går inte att fånga en backe på bilden. Det är hardt när det är ut. Ja, kom lite rätt och så. Visar vi borstarna så att inte sidoborstarna eller penslarna som det kallas. Hänger ner och drar ut eventuella högar. Det är en kladd där någonstans. Ja, missade den precis. Det är bara den spegeln som jag ser i ordentligt. Den där spegeln är nerriktad. Den höga spegeln är nerriktad. Så att jag ska kunna se sidoborsten.
så att det inte verkar vara någon jävla nu heller. Det är bra om man ser att det kommer. Faktiskt. Här ska vi gå upp bakåt. Jag ser ingenting. Nu ser jag lite. Ser bra ut. Åh, vad tajt det här ser. Ja, och så ska vi typ börja sopa där någonstans. Här kommer det tydligen en glad fotgängare som att jag märker det. Men det är sådär när man inte väntar på min uppmärksamhet. Man ser att jag jobbar. Kanske inte har full uppmärksamhet. Det är ingenting man bryr sig om när man är fotgängare. Jag har ju nog tätt upp bättre när jag är ute och går. Jag är nog rätt hjärndöd när jag tog. Så jag kan inte skylla på något. Hängbjörk är det. Fördelen med hängbjörk är att de är ganska slappa. Det är inga grenar som petar loss någonting. Det är mycket hos kablar eller fastnar. Eller fastnar i det kan det ju se. Men det är de där grenarna du ser om. Hängbjörk är det då. Så bra ut genom min bakgrund. Jag är lite dålig på att tvätta eller? Det enda jag kollar ut genom bakgrunden, det är ju viss backning emellan. Mest hemma på gårdsplan liksom. Annars så kollar jag bara den stödbenen upp i den. Men man kan ju också sitta och hålla i knappen lite extra läge. Jag hade kunnat sova lite längre, men det kan jag säga. Sopmaskinen ute i busken. Det är synd att man inte kan hålla ordning på sitt buskage. Det här växer utanför topplöst. Det börjar ju vara ner. Ska det här växa här? Jag satte en saftblandare på sopmaskinen i år också. Jag tror den är 24 volt. Men den snurrar väldigt långsamt. Det lyser lite svårt. Men det är någonting som snurrar och rör sig. Det är bra. Nu tycker jag att han ska sopa ut den här båten. Valsa ut den när han ser fram. Frågan är om det är
underförstått eller om jag måste ringa. Men jag ska inte plåga er med dåliga kameravinklar längre, så att... Vi ses lite senare idag. Om det ger rapporter efter lunch, tror jag.